Vi kopplar upp allt fler saker mot internet. Idag är inte bara våra datorer uppkopplade, utan även våra mobiltelefoner, tv-apparater och till och med våra klockor. Internetuppkoppling har blivit så naturligt att vi knappt reflekterar över det. Men har du någon gång tänkt på hur internet egentligen kommer in i dina apparater? Internet är ett nätverk av datorer som ser till att våra uppkopplade enheter kan skicka data till varandra. Principen är densamma oavsett om det handlar om texten på en webbsida eller videosignaler från en chattapp. Internet ser till att datan kommer fram och sprider signalen runt hela jorden via fiberkablar, kopparkablar, wifi-nät, mobilnät, ja till och med satelliter. Så här funkar det. Tänk att du vill besöka webbplatsen internetstiftelsen.se från din surfplatta. När du har skrivit in adressen i din webbläsare skickas en förfrågan till Internetstiftelsens server. I den förfrågan ber din webbläsare att få texten och bilderna som finns på Internetstiftelsens startsida. Hur går det till när den förfrågan skickas? Jo, förfrågan skickas som ett datapaket märkt med Internetstiftelsens IP-adress. IP-adressen är ett unikt nummer som alla internetanslutna datorer har fått varsitt av. Paketet skickas först över ditt wifi-nätverk till din trådlösa router. Routern skickar vidare paketet i nätverkskablar och fiberkablar till din internetoperatör. Din internetoperatör har troligtvis ingen direktkontakt med Internetstiftelsens server, men det gör ingenting. Utifrån IP-adressen kan internetoperatören avgöra i vilken riktning det ska skickas. Ungefär som att du kan avgöra vart du ringer utifrån ett telefonnummers landskod och riktnummer. Paketet med din förfrågan kommer till slut fram till Internetstiftelsens internetoperatör som skickar vidare paketet till den rätta servern. Allt detta tar bara några hundradelar av en sekund, trots att paketet har färdats hundratals kilometer och omvandlats fram och tillbaka mellan radiovågor, elektriska signaler och ljus. När Internetstiftelsens server svarar med att skicka den begärda webbsidan sker alltihop igen i omvänd ordning. Internetstiftelsens server skickar webbsidan och dess innehåll i många små paket som passerar flera olika företagsnät på vägen tillbaka till din surfplatta. Väl framme i surfplattan går paketen till appen som öppnade anslutningen, i det här fallet till webbläsaren som pusslar ihop all data till en webbsida som du kan läsa. Men vems fel är det då om uppkopplingen bryts? Felet kan ligga var som helst i kedjan, men det mest sannolika är att det ligger nära dig. Ute på stora vida internet kan paketen byta färdväg om till exempel en kabel skulle grävas av. Men mellan dig och din internetoperatör finns bara en väg och blir det problem där så tappar du uppkopplingen. Kanske beror det på dålig wifi-täckning. Kanske har din internetoperatör en driftstörning. Förhoppningsvis räcker det att du startar om surfplattan eller routern så är du igång igen.